Ja, först och främst välkomna allihopa till Lund, till universitetet, till alla samlingar och museer här vid universitetet och naturligtvis också till Skissarnas museum. Och som vi har hört här så har det ju aldrig tidigare varit så här många deltagare i samlingsforum, så vi fick ju helt enkelt inte plats. Men jag hoppas ju att ni ändå får möjlighet att besöka oss under morgondagen. Ja, Skissarnas museum då är ju ett museum för den konstnärliga processen och konst i offentliga rum. Och vi har genomgått ett stort förändringsarbete under de senaste åren. Jag ska bara säga några korta ord om det. Vi har brukat kalla under det här arbetets gång de olika delarna för den yttre, inre och undre förvandlingen. Och alla de här delarna har handlat om tillgänglighet. Och alla delar har varit precis lika viktiga. Den yttre förvandlingen, ja, det är det som var synligt. Det som de flesta kunde se. En utbyggnad, en ombyggnad för att kunna ta emot besökare på ett bättre sätt. Och i den inre förvandlingen så har vi sett över hur vi presenterar samlingen. Hur vi berättar för våra besökare vad museet är för någonting. Och detta har handlat om allt ifrån utställningsdesign och belysning till nya texter, nya berättelser och en ny installation av samlingen. Och så den undre förvandlingen. Ja, den har varit osynlig för de allra flesta för att den ägde rum i museets källare. I anslutning till våra magasin. Och detta har varit ett stort infrastrukturprojekt med stöd från Riksbankens jubileumsfond, Kraforska stiftelsen. Ett projekt som har inneburit en digitalisering av samlingen, en genomgång av alla objekt i samlingen för att komplettera databasen, omhändertagande, konservering. För första gången hade museet möjlighet att göra ordentliga och men naturligtvis begränsade konserveringsinsatser. Och projektet har också lett till att vi nu utnyttjar magasinen på ett bättre sätt än tidigare och att vi också har kunnat flytta in i nya, helt adekvata externa magasin. Och det här projektet, det har verkligen varit en likvärdig del i det här stora förändringsarbetet. Utan den här delen så hade inte det här förändringsarbetet varit lika viktigt och lika betydelsefullt. Nästa år så inleder vi ytterligare ett skede i det här projektet. Och den här gången med stöd ifrån universitetet och universitetets forskningsnämnd. Och en viktig del blir då att koppla museets arkiv till databasen och göra samlingen tillgänglig så småningom på museets hemsida. Men också att koppla museets databas till nationella och internationella databaser. Och det här är första gången, vad vi vet i alla fall, som universitetet på det här sättet erkänner en kulturhistorisk samling som en forskningsinfrastruktur. Och det är naturligtvis väldigt glädjande. Och med de orden så vill jag önska er alla en mycket stimulerande och produktiv dag här i Lund. Tack ska ni ha.